vad kan vi göra som ledare för att säkra att viljan att lyckas är starkare än rädslan att misslyckas? Lärande, allting som vi gör måste bygga på ett lärande. Och här tror jag att vi har så oerhört potential i alla våra organisationer. Jag är jättenöjd med den stora ledarskapsdagen. Det överträffar mina förväntningar. Fått en hel del verktyg som jag kommer kunna använda i mitt yrkesliv. Vi har ju alla behov av att finnas i ett sammanhang. Att bli bekräftade, att få vara involverade och delaktiga och vara med och bidra. Medarbetare ska använda sig vad de är bra på och inte gnällas på för sina svagheter. Bygg på medarbetarens starka sida. Alla har någon stark sida. Det har varit inspirerande. Föreläsarna har hållit en jättehög klass, hög standard. Det har varit mycket skratt. Stora ledarskapsdagen 2014 har varit väldigt inspirerande. Både att få lyssna till alla inspirerande talare och att träffa chefskollegor i branschen och andra utanför. Because, ladies and gentlemen, the markets and the public, they like well-led, well-managed companies. Underskatta inte ledarskapet. Underskatta inte vikten av ledarskap.